julafton. Jag skulle gärna vilja bjuda er alla hjärtligt välkomna till detta sista föredraget här i år. Det är det tredje i serien om utveckling av livskvalitet sett i ljuset av Martinus kosmologi. Men var och en av föredragen kan höras för sig själv. Här ser vi först Martinus huvudsymbol, där han talar om att universum är ett levande väsen, varuti vi lever och rör oss och är till. Alla levande väsen. Och det vill säga inte bara människor som är här i utvecklingen, men också de egentliga djuren och växterna, ja, även mineralen, även om vi då är helt nere i mikrokosmos. Martinus talar om en utveckling som har först gått genom år miljoner från mineralrike, genom växtrike och djurrike, fram till att bli människor. Inte sådana som vi är just nu. För det anser Martinus som övergångstillstånd emellan det egentliga människoriket och det riktiga människoriket. Föredraget ikväll kallar jag från kaotisk till kosmisk medvetande, eller från andlig suggestion till personlig frigörelse och självdisciplin. Och det vill faktiskt säga utvecklingen fram till det som är symboliserat med stjärnan där, till kosmiskt medvetande. Om vi befinner oss här i utvecklingen, då betyder det att vi är halvdjur och halv människa. Faktiskt så som de gamla egypter genialt symboliserade med svinsen. Vi är faktiskt svinsväsen på väg genom en skapande utveckling till att bli det som vi känner som symbol också. Människan i Guds avbild. Vi känner, som jag talade om det med mitt förra föredrag, den gamla berättelsen om Adam och Eva som fick lämna paradiset därför att de åt av frukterna på kunskapens träd. Inte för att dö döden, men för att lära och känna skillnad mellan gott och ont och bli liksom Gud. Eller som det står i den gamla engelska bibelöversättningen, liksom gudar. När Martinus talar om den skapande utvecklingen, talar han om hur det naturligt är baserat på reinkarnationsprincipen eller kroppsförnyelsesprincipen, som är ett led i eller en variation av naturens kretsloppsprincip. Men en annan kretsloppsprincip också, som man också känner till från Orienten, nämligen karmalagen. Den känner vi lite här också. Nämligen som lagen för orsak och verkan. Ser man dessa två lagar och principer i förbindelse med vår utveckling, då betyder det att vi baserat på reinkarnationsprincipen, kretsloppsprincipen, genom år miljoner har utvecklat oss fram till sådana jordmänniskor som vi är nu. Och i övergången från växtriket till djurriket, därför så gick faktiskt det som i den gamla bibelska skapelseberättelsen är symboliserat som Evas skapelse. Adam innan Evas skapelse hade ju Eva inom sig. Och det vill säga att den gamla Adam var ett dubbelpolet väsen. Och det vill säga väsenden i växtriket, där det naturliga är att det manliga, det maskulina och det kvinnliga, det feminina princip är inom samma organism. Så småningom ändras det inom växtriket, och när det gäller djurriket, ja, då är ju det dominerande och vanliga. Att djuren
inkarnerer de maskulina kroppar som hanväsen och feminina kroppar som honväsen. Och det gäller genom hela djurriket. Och vi befinner oss ju också i ett tillstånd där vi är kvinnor och män. Och det vill alltså också säga honväsen och hanväsen. I den gamla berättelsen talas det om att vi ska bli människan i Guds avbild. Men vad då med kvinnorna? För det är ju så att man har den vanliga uppfattelsen att Gud är något manligt. Jag citerade också tidigare ett brev från en liten flicka. Det är från en samling som heter Children's Letters to God. Barns brev till Gud. Och där skriver den lilla flickan: kära Gud, är pojkar bättre än flickor? Jag vet du är en pojke, men försök att vara rättvis. Men tänker vi på det, får jag be om nästa bild. Ja, då kan vi ju se på det i förbindelsen med. Ja, det var lite dumt. Tack. Gamla egyptiska bilden som vi ser här av en stor man och hans fru. Ja, fysiskt sett är de väl närmast lika stora. Men en sådan stor man, han måste i ett andligt perspektiv eller symboliskt perspektiv, vad man vill kalla det, alltså verkligen målas så där. Och i förhållande till en sådan stor man, då betyder hans fru inte så mycket. Och därför är hon målad så lite. Vi känner ju också från Gamla testamentet, just från berättelsen där om Ava, Adam och Eva. Människan, Adam, och så alltså Eva som togs av ribbenet. Eva, kvinnan, var medhjälp. Och ser man på mänsklighetens historia så vill man se att det är ju för en mycket, mycket stor del berättelsen om vad mannen har gjort. Och kvinnan, ja, hon hade ju sin plats som, ja, till att föda barn och till att sköta hus och hem och barn och man, och det var hennes plats. Idag är det ju annorlunda, men så har det ju varit i långa, långa tider. Ett patriarkalskt system där mannen var den ledande och styrande. Och när det gäller äktenskapet, ja, vi ska ju inte längre tillbaka till, in till Paulus. För in, när det gäller synet på kvinnan där också, att mannen är kvinnans huvud. Och det vill ju säga att mannen, han är den som är den väsentliga. Och om vi nu till exempel tänker på kvinnornas plats i inom den religionen som heter islam, väl är det olika variationer av den religionen, men i det stora hela så är det detta att kvinnor där inte i allmänhet betraktas som annat än djur. Djur som väl har en viss förmåga att tänka, men absolut inte är något väsentligt i förhållande till mannen, som är det väsentliga. Men mycket håller på att förändras, och det vill det så småningom också göra i sådana länder där kvinnan faktiskt ännu är som en slav. Men i Europa, i Amerika, här till exempel i de skandinaviska länder, där är det ju annorlunda. Men ändå är det också så, får vi be om nästa bild, att vi hör ganska mycket om att kvinnan reser sig och gör uppror, revolution, önskar att det ska vara annorlunda. Hur det är i Orienten, ja, det har vi ju faktiskt också en ganska bra bild på det här från Nya testamentet. Och det är här målat av en stor
italiensk renaissansmålare, Kristus som sitter i templet. Och så har alla dessa män bragt fram kvinnan som är gripet i otrohet, i hor som man säger. Och efter judelagen är det ju så att hon skulle stenas, dödas. Där talas inte något om att den mannen som hon var tillsammans med också skulle dödas. Nej, man ansåg det där likadant som man gör det idag i många muhammedanska länder, att det var egentligen inte något fel på mannen om han verkligen hade begär efter en annan kvinna än den han var gift med. Då såg man det som kvinnans fel att hon hade vakt den mannens begär. Och det kunde alltså föra till att kvinnan skulle stena som mannen han gifte. Jag läste nyligen en kronik i den danska tidningen Politiken av en dansk författarinna som har levt ganska många år i Iran. Och hon skrev överhuvudtaget om kvinnornas ställning i de islamiska länderna. Och det skrev hon att om man tänkte sig ett land med en befolkning som USA, och att det så var ett annat land som faktiskt hade erövrat och hade diktatur i det där landet och förbjöd dessa människor där att vara fria. De fick inte lämna deras hus om inte de hade en speciell tillåtelse och hade en klänning över sig från huvud till fot. Och de kunde riskera, man tog deras barn ifrån dem. De hade ingen frihet överhuvudtaget. Ja, skulle väl inte många länder protestera och göra något vid det där, skrev författarinnan. När det gällde ett land. Ja, slutade hon, men det gäller faktiskt detsamma just för kvinnorna inom de islamiska länderna. De blir behandlade på ett sådant sätt. Och de gör det redan från barndomen. En liten flicka när hon blir född, hon får veta att det är ju förskräckligt, hon bara är en flicka. Och att hon inte var önskad. Man önskar bara pojkar. Och hon ska egentligen närmast tjäna, även om hon får yngre bröder och så, och också har äldre bröder, då är hon en sklav och hon känner inne för dessa. Till dessa hon kan giftas bort. Det har ju hänt ganska mycket, i alla fall inom en stor del av jordens länder, där något sådana förhållande inte mer finns till. Och det vill säga en utveckling av det mänskliga i länder, andra länder, både det mänskliga inom mannen och det mänskliga inom kvinnan. Något som ju faktiskt är representerat också vid en sådan väsen med kosmisk medvetande som vi ser där. Han visste väl att det var inte bara kvinnan man gärna ville straffa, men också honom själv. Så man kunde gripa honom. För om han gick emot judelagen, då kunde han ju åklagas. Men han sa ju detta: den som är ren kom kasta den första sten. Och därigenom sa han ju egentligen att den som inte av dessa män, om de hade möjlighet, kanske också gärna skulle ha varit tillsammans med den vackra kvinnan. De kastade bort stenen och de gick bort. Något där talar om något mycket, mycket väsentligt, som sedan en sådan situation och så som det ännu är i vissa områden av världen, men som det inte är mer i många, många andra områden, något som utvecklas och händer
Og det er den jordmenneskelige pol forvandlingen. For vi er neste bit. I dag ser vi jo her i Vesterlandet kvinnan på fabrikk. Men vi måste ju erkänna, så är det i Danmark, jag skulle tro det är något liknande här, att det är många arbetsplatser där kvinnan inte får lika hög lön som mannen. Det är ju också en diskriminering. Men när det gäller kvinnan av idag, till exempel i nordiska länderna, då ser vi ju att hon faktiskt idag kan ha möjlighet för att få plats inom så många olika områden. Hon kan studera, hon kan bli minister, hon kan bli präst, även om det har sina svårigheter. Och vi ser ju hur kvinnan som människa börjar att ha mycket, mycket större frihet än tidigare. För jag ber nästa bild. Men det här förhållandet får vi också tala om, vad vi ser här. Och det är ju förälskelse. Och det är ju detta i förbindelse med naturens krafter, att ungdomar förälskar sig varandra, att de gifter sig eller kanske bara flyttar ihop, att de kanske får barn, att det blir en familj. Och ja, så kan det ju komma svårigheter. Och vi vet ju att det inte är alla äktenskap som håller. I vissa fall blir det till skilsmässor. I andra fall, får jag be om nästa bit, så blir det så som den stora franska karikaturtecknaren Domier har skildrat det här på teckningen Det gamla äktenskapet. Det är ju inte så speciellt lustigt de hade tillsammans. De hade tråkigt. De har blivit trötta på varandra. Och vad är orsaken till det? Ja, orsaken till det, det är faktiskt att människan så småningom utvecklar sig bort ifrån äktenskap. Jag sa så småningom. Och vi ser ju också när det gäller äktenskap att mycket när det gäller ungdomen idag är annorlunda än när vi som idag är gamla var unga. Hur man flyttar ihop, hur detta med att man lever ihop utan att ha papper på det är något faktiskt idag i Sverige och Danmark något helt naturligt. Och kosmiskt sett, då är det ju inte något som är avhängigt om man har ett papper eller välsignad av en präst eller borgmästare eller något sådant. Det väsentliga det är ju förhållandet mellan kvinnan och mannen. Men vad är det som är orsaken till att det ofta blir svårigheter? Ja, det är faktiskt det att när två människor, en kvinna och en man, idag flyttar ihop, så är det inte bara en kvinna och en man som flyttar ihop. Så länge förälskelsen är mycket, mycket stark, då är det hela, så att säga, eller nästan det hela, baserat på hennes feminina pol och hans maskulina pol. Men så småningom, när hela det mänskliga mer och mer kommer in i bilden och inte bara det feminina och det maskulina, ja, så är det avhängigt också av hur hans feminina pol och hennes maskulina pol passar ihop. Hur deras mänskliga förhållande är. Och det ser inte ut att vara mycket av här. Får jag be om den nästa bild? Nu är det ju så också att när det gäller det sexuella förhållandet mellan man och kvinna, då kan det ju variera helt från
en underbar ömhet och kärlek mellan två människor, som det ena ytterpunktet, en ömsesidig underbar upplevelse av extas, och det andra ytterpunktet, det är våld. Här ser vi en bild av den surrealistiska målaren Magritte. Och egentligen ser vi ju bara kvinnan, men inom kvinnan ser vi också mannen. Och det är ju faktiskt mannen som vill övervåld emot henne. När vi faktiskt ser det symboliserat på ett sådant sätt, så man ser det liksom en del av kvinnan, det inbyggade i henne, det där med mannen. Ja, men det går ju helt tillbaka till, genom inkarnationerna, till mer och mer primitiva stadier tillbaka i utvecklingen, helt till det egentliga mycket primitiva människor eller djur. Och det är ju våldtäkt. Våld i förbindelse med det sexuella. Något helt naturligt. Men eftersom vi är på väg att bli människor, ja, då måste det där bort. För ska vi verkligen bli människor, så måste allt vad som heter våld försvinna. Och därför måste kärlek, där den fortfarande finns mellan kvinna och man, om man verkligen ska kalla den kärlek, då måste den vara baserad på ömsesidig ömhet och kärlek och givande. För vem nästa bild? Här ser vi en karikatur av den stora amerikanska karikaturisten James Turber. Och att det inte alla gånger är mannen som bara är tyrannen, det är ju faktiskt det han har symboliserat här. Där kommer den lilla mannen här. Och hon är hela huset, hon är det hela. Och han är rädd. Så man kan ju se att det illustrerar något som människor alltså också känner till. Att inom ett sådant förhållande är det inte alla gånger bara mannen som dominerar. Och kanske tyranniserar. I vissa fall kan det vara kvinnan också. Och det vill säga att hon där egentligen utvecklar sin maskulina pol. På ett negativt sätt. För det där med tyranni och våld, det är ju tillräckligt av hos männen. Men när kvinnan ska utveckla sin maskulina pol, då skulle det helst vara på ett positivt sätt. Och det är det som har med livskvalitet att göra. För det betyder utvecklingen av hennes mänskliga intellekt och på samma gång av en hel del andra förmågor som hör in under vad vi kan kalla levnadskonst. För vi är nästa bild. Här ser vi en gammal bild från medeltiden, en alkymistisk bild, och den symboliserar faktiskt något som Martinus talar om också, även om han framställer det på ett annat symboliskt sätt än som vi ser det där. Men det vi ser här, det symboliserar egentligen djurriket. Och utvecklingen bort från djurriket, där vi faktiskt ser människan symboliserad som ormen. Och det symboliserar alltså detta att äta av frukterna på kunskapens träd för att lära henne skillnad mellan gott och ont. Och där ser vi det kvinnliga och det manliga som två väsen. Men vad ser vi här? Vad det utvecklas till? Till ett väsen. Som alltså här liksom är liksom ett tvillingväsen. Där vi inom det samma väsen ser det manliga med konungen här och det kvinnliga
vid drottningen där. Det där gamla symbolet uttrycker egentligen det som man inom den moderna antika veten, moderna antika vetenskapen talar om. Som detta att en sexuell polförvandling pågår och att det som pågår nu i motsättning till vad man kan kalla Evas skapelse, det kan man kalla Evas död. När Martinus i den förbindelse talar om Eva, då talar han inte om ordet Eva som betydande kvinnan. Men Evas skapelse, ja, det betyder ju faktiskt en spaltning av något som i den gamla Adam innan Evas skapelse var samlat i ett, men besplittrat eller spaltat. Så Eva väsen sett i det perspektiv, det var inpolade väsen, antingen inpolade manliga väsen eller inpoliga kvinnliga väsen. Det var Evas födelse. Och Eva väsen är i det där perspektiv både manliga och kvinnliga, inpolade väsen. Men det som håller på att hända nu under polförvandlingen, det är Evas död i den förbindelse att vi håller på att sluta att vara inpolade väsen. Vi är på väg att bli dubbelpolade väsen. Inte baserat på instinkt och primitiva energier som i växtriket, men baserat på vårt dagsmedvetande. För vem nästa bild? Och här ser vi den symbol av Martinus, han kallar det djuriska och mänskliga tankeklimat. Jag genomgick ganska mycket av det i mitt förra föredrag. I det här föredraget är det i synnerhet det området här jag ska koncentrera mig om, men jag ska i stora drag tala om vad hela symbolet betyder. Vi får tänka oss utvecklingen från växtrike helt här nere och genom djurrike fram till tröskeln här. Och det område som vi ser här, det symboliserar förvandlingen från att vara ett riktigt djur till att bli en riktig människa. Och här ser vi symboliserat reinkarnationsprincipen. Den vita linjen här, som är mer smal, och vi ser den blir bredare, den symboliserar jagmedvetande eller dagsmedvetande. Som en relativt sovande i det egentliga djurriket börjar vakna här. Vakna här hos den mer primitiva och sedan lite högre utvecklade människa fram till själviskhet och egoism och fruktan för att förlora jagmedvetandet. Men ska utvecklas fram genom inkarnationen till att bli att det levande väsendet upplever att hon genom sitt jag är ett med det levande universum som är gudomen. Ett med evigheten. De mörka fälter här symboliserar de fysiska inkarnationen. De ljusa fälter emellan symboliserar intervallerna mellan fysiska inkarnationen. Det är helt naturligt när vi dör, som vi kallar det, att den strålkropp som är orsaken till att den är rymd direkt som vår fysiska kropp faktiskt är, anpassar till förhållande på jordklotet. Men den är ju levande därför vi är strålväsen. Elektriska väsen, säger naturforskarna. Men det vill ju säga att hela vår fysiska kropp är belivad av strålar och vågor. Som faktiskt bildar en strålkropp in ut i den fysiska kroppen. Och denna strålkropp, den är en del av det kraftfältet som omger den fysiska kroppen. Och vid den processen vi kallar döden, då lämnar det kraftfältet eller aura, som man kallar det med gammalt uttryck.
lämna kroppen tillsammans med att strålkroppen dras ut ur den fysiska kroppen och förenar sig med kraftfältet som den naturligt är en del av. Men det betyder bara att det levande väsendet lämnar den fysiska världen, inte att hon dör. Det är bara den fysiska kroppen som dör. Men reinkarnationsprincipen är på samma gång en utveckling från lägre tillstånd till högre tillstånd. Där vi faktiskt är på väg bort ifrån flockmedvetande, som ju dominerar mycket i djurriket. Och när det gäller inom den jordiska mänskligheten, ja, där är det ju också så att det i långa tider, jag talade om förra gången, i synnerhet konst och religion, hur konsten har verkat i religionens tjänst, från primitiva naturreligioner till de högre religioner, och att det har varit en naturlig andlig suggestion av människor som var en hjälp för dessa människor. Det är ingen kritik av det. Men vi ser här hur religionen degenererar och konsten degenererar, båda två. Och det betyder faktiskt att dessa tankeklimat, Martinus kallar det ju tankeklimat, här de juriska och här de mer mänskliga, att det övertas av det tankeklimatet där, som är kontrasten till det vi ser här, som går djupt ner i djurriket, den dödande principen, makt för rätt principen, här på ett lite senare utvecklingssteg, kulminerande som det Martinus kallar djävulsmedvetande. Och det vill säga där man blandar principen här med mänsklig intelligens. Och det är ju det som faktiskt är dominerande i den intellektualiserade djunglen som den jordiska mänskligheten får uppleva idag. Får uppleva kulminationen av, så att säga. Också intellektualiserad inom det området här, som väl är högre, för här finns det kultur och civilisation, men på samma gång finns det ambitioner. Finns det önskan om att dominera på andras bekostnad? Fick du önskan om antingen att spela en roll inom, ja, inom ett politiskt parti eller om en religiös riktning, eller det kan vara helt andra områden, eller baserat på sina pengar eller på andra områden, att väl talar vi teoretiskt om frihet och jämlikhet och broderskap, men det är några som gärna skulle vara mer lika än andra. När Martinus talar om att den verkliga kristendomen, den rena kristendomen, och det är inte en kristendom satt upp emot andra religioner, för det är inte någon religion, det är ett sätt att leva och tänka och handla, det är faktiskt detsamma som den rena eller verkliga kommunismen. Kristus var den första och den största kommunist, att man av den religion som han har blivit orsak till, att man har utvecklat den genom svärdet och genom kanonerna. Och sedan att kyrkan har blivit rik och mäktig, och de arma och fattiga och hårt arbetande människor bara kunde glädja sig till att de då kanske kunde, om de hade en blinda tro, kunde få uppleva paradiset någon gång efter domens dag. Men det är inte kristendom. Det är något som har varit nödvändigt som en utveckling genom långa stadier av religiös suggestion. Och där, något sådant som nadvarden, något sådant som religiösa ceremonier och mycket liknande har varit väsentligt både inom primitiva religioner och också inom de högre religioner som buddhism och hinduismen och kristendomen och islam. Men idag ser man ju, i synnerhet inom de länderna där intelligensen har utvecklat mest, att den dogmatiska religionen, som har varit ljus för människor,
det genererar mer och mer. Kan inspirera människor på liknande sätt som den kunde tidigare. De kan inte suggereras av den, de kan inte blint tro. Vi ser hur många söker andra, inte minst av ungdomarna, andra former av religionsfilosofi, där de bland annat möter naturligt läran om reinkarnation och karmalag. Hur de inställer sig på meditation, på yogaövningar och mycket annat. Och det är ju naturligt att de gör det. Om de har en känsla för något religiöst och faktiskt inte känner sig inspirerad av den dogmatiska kyrkan. Men den kulturen som är skapad här i västerlandet och utvecklingen av makten över materien är inte något som bara är slump. Vi måste fram till ett tillstånd där människan är intresserad av och koncentrerad på både den andliga verkligheten och den fysiska verkligheten. Och förstår hur de hänger ihop. Och förstår att det andliga ska utvecklas till genom dessa krafter att förvandla den fysiska världen från att vara en intellektualiserad djungel till att bli ett riktigt människorike. Och det är verkligen baserat på det demokratiska principen. För det är baserat på den utvecklingen som för sig går inom den enskilda människan, var och en av oss. Men den utvecklingen, ja, den är avhängig just av det vi ser här. Där den gröna färgen symboliserar den maskulina polen och den gula färgen den feminina polen. Och vi ser här de mycket maskulin betonade och feminin betonade väsen. Och elden vi ser här, den symboliserar, vad Tinus kallar den högsta elden. Den symboliserar de skapande krafter och här dragningskraften emellan handväsen och hundväsen. Som ju för med sig hela formeringen inom djurriket. Men när vi kommer till lite högre utvecklingssteg här, då ser vi hur inom kvinnan utvecklas den maskulina polen. Och inom mannen utvecklas den feminina polen. De är fortfarande dominerande som män eller som kvinnor. Men de utvecklas mer och mer som människor. Och denna utvecklingen, den är baserad på utvecklingen av den motsatta polen. Som har sitt säte bakom hjärnan i ett center där. På gamla bilder, helgonbilder, både inom kristendomen och inom andra religioner. När man där ser målat människor med en glorie kring huvudet. Då är den glorien egentligen uttryck för utvecklingen av den motsatta polen. Och det vill säga kvinnans maskulina pol eller mannens feminina pol. Medan kvinnans feminina pol naturligt har sitt säde koncentrerat i könsorganen. Likadant som mannens maskulina pol också är koncentrerat inom hans könsorgan. När det gäller den motsatta polens utveckling, då ser vi att det utgår en eld därifrån också. En skapande kraft. Ja, det är när både kvinnan och mannen utvecklas mer och mer till att vara skapande människor. Där de intellektuella skapande förmågor, och det vill säga både som mänskliga känslor, medkänsla, samkänsla, samvetskänsla i förbindelse med intellekt och intelligens i ett skapande i många olika variationer. Och vi ser här symbolet på vår fysiska kropp som har sin rot i det egentliga djurriket, men som inte bara är rent animalisk, eftersom den är utvecklad till att bära en jordmänsklig hjärna och ett jordmänskligt centralnervsystem. Men på samma gång ser vi att
Det blir smalare, det symboliserar att vi är degenererande som djur. Ja, för vi håller på att utvecklas som människor. Baserat på den motsatta polens utveckling. Den principen vi ser här är kontrasten till den där. Det är den livgivande kärleksprincipen. Och därigenom den högsta skaparprincipen i universum. Och den börjar redan inom utvecklingen av den jordiska människan. Och vi ser den ökas mer och mer i förhållande till som den motsatta polen utvecklas. När det gäller figuren där vi alltså här hade den dödande principen och här den intellektualiserade del av den och här där den väl degenererar men ändå finns till som något intellektuellt som aggression i olika variationer men så småningom baserat på erfarenheter genom inkarnationerna där man förhöstar som man förskördar som man har sålt ja så förvandlas medvetande så småningom det vill säga att mycket av det där som vi kan kalla tröskelens väktare sådana andliga klimat sådana vibrationer inom vårt medvetande som håller oss tillbaka från den stora födelsen eller kosmisk medvetande. Det genereras så småningom. Den figuren vi ser här kallar Martinus det riktiga människorikets födelsevonder. Och vi ser att den har sin kulmination just på ett område där den motsatta polen börjar utvecklas ganska mycket. Martinus kallar också det där klimatet för de olyckliga äktenskapens son. För det är ju som jag talade om i början av förra dagen. Att när två människor som befinner sig här i utvecklingen, en man och en kvinna, förälskar sig och naturligt för ett förhållande till varandra. Och njuter det och har det skönt. Ja, så är det ju alltså sedan. När det blir, ska vi säga, lite mer än nyktern och förälskelsen kanske är lite mättat. Så är frågan, hur står utvecklingen av hennes maskulina pol i förhållande? För då, om det är hon som befinner sig här, då vill hon inte bara vara svartsjuk. Om han intresserar sig för andra kvinnor. När hon vill vara svartsjuk också om han, och det gäller naturligtvis vice versa också, om han överhuvudtaget har andra intressen. Intressen som hon absolut inte har. Jag kommer ihåg en replik från en dansk arbetare som talade om sin fru. Och han sa det. På dansk vind ut så till en kamrat någon gång. Ja, nu tror kärringen där hemma att hon har en själ. Nu tror kärringen hemma att hon har en själ. Det är ju faktiskt uttryck för något som inte är så förskräckligt långt borta från det jag aldrig talade om kvinnan inom den islamiska religionen. Tänka att kvinnan tror hon har en själ. Men hon hade alltså intressen för andra områden och saker och ting som han inte hade. Och då blev han svartsjuk. Eller kanske helt utan rasande på det där. Idag är det så att fler och fler människor, både kvinnor och män, börjar ha fler och fler intressen. Inom både sociala områden och politiska områden, konstnärliga områden och många, många andra områden. Och där är det faktiskt när det gäller förhållande mellan man och kvinna väsentligt att utom det gemensamma inom det sexuella och kärleken mellan man och kvinna också har något gemensamt när det gäller intressesfären. Och
respektera varandras intressen där de kanske inte är gemensamma. När det gäller de olyckliga äktenskapens zon, så betyder det inte att två människor inte kan leva inom det området och ha ett relativt lyckligt förhållande. Det kan de absolut. Men det är baserat just inte bara på förhållandet mellan hans maskulina och hennes feminina pol, men också på hur harmonisk de kan skapa förhållandet mellan hans feminina och hennes maskulina pol, alltså det mänskliga. Och det är faktiskt bra för barn att växa upp inom ett sådant miljö, därför det gemensamt mänskliga som finns där är en utstrålning och är ett miljö som faktiskt är inspirerande och givande för barnen också. Men annars måste man ju säga att när det gäller tankklimatet här, som de olyckliga äktenskapens zon, där är det ju ofta att det inte bara är för honom eller för henne det är värst, men kanske för barnen också. Att de då kommer att leva i en miljö där de får uppleva att föräldrarna strider med varandra och uppleva ett förskräckligt negativt miljö mänskligt sett. Kanske också ett miljö där man inte intresserar sig mycket för barnen. Om man inte tänker på att kosmiskt sett, då är det ju det som gäller för föräldraprincipen. Att fysiska föräldrar har en uppgift som skyddsandar i den fysiska världen för barnen till dess att de kan klara sig själv. Det är en uppgift. Och där tycker jag det är skönt att se, som jag har sett många exempel på det inom ganska många förhållanden mellan moderna unga människor idag, att det inte är bara så som det till exempel ofta var i min barndom, att pappa är en man som man bara ser ibland när han kommer hem från arbete och är trött, och så heter det bara pappa måste vila. Och man har inte mycket förhållande till pappan överhuvudtaget, annars att man vet att allt vad som heter pengar, ja, det kommer ifrån honom. Men idag, då vet jag många fall i förhållanden där den unge mannen tar hand om barnen lika mycket som modern gör. Och där barnen helt naturligt får ett mycket, mycket gott förhållande, inte bara till mamman men också till pappa. Och där de delar arbetet, kanske är de utarbetande både två, men så delar de arbetet hemma också. Också det arbetet att ta hand om barnen. Det är klart att hela den utvecklingen som pågår, och den utvecklingen, den kommer att få ganska många stora förvandlingar med sig. Det där måste samhället undergå en ganska stor förvandling, både när det gäller den ekonomiska sidan, den sociala sidan, den arbetsmässiga sidan. Där är det så att frihet och jämlikhet och broderskap eller syskonskap är det väsentliga. Men ju inte bara som politiska teorier, men frihet och jämlikhet som utvecklas baserat på att man verkligen fattar syskonskapets verklighet. Men varför är vi egentligen alla syskon? Och det är vi därför att vi har den samma fader och moder. Inte den samma fader och moder, men vår fader och moder, våra fysiska föräldrar, ja, de var ju de väsen var igenom vi fick en inkarnation i den fysiska världen, där vi som diskarnerade väsen hade hunnit så långt efter att ha upplevt en period mellan två inkarnationer att vi längtas efter att komma vidare i utvecklingen genom att inkarnera i en värld där det finns motstånd. Och det är genom att övervinna motstånd där vi utvecklas.
djurriket och i dessa primitiva förhållanden, där är det att man övervinner motstånd med våld, med list, med kamouflage. Djuren med fysisk kamouflage och människorna med den andliga kamouflage vi kallar lögn och propaganda och ibland reklam också. Men det vi ska lära, det är att övervinna motstånd med visdom och kärlek. Och därför inkarnerar vi på det fysiska planet. Och det betyder att när sädcellen och äggcellen smälter ihop i moderns kropp, då ställs ett byggmaterial till förfogande. Och då betyder det att det andliga väsendet med sitt övermedvetande, som dessa väsen redan i deras kärleksakt har fått en psykisk, en andlig kontakt med, även om de inte vet om det, ödesmässigt. För det är ju öde inte bara för det väsen som ska inkarnera. Det är ju ett gemensamt öde. Det är ett öde för de blivande föräldrar också. Och när det gemensamma ödet, som är baserat på dragningskraften, har kommit på gång, då vill jag säga att genom de 9 månader, där repeterar väsendet faktiskt vad det har varit igenom genom år miljoner, utvecklingen helt från mineralriket genom växtriket och djurriket till det föds som en människobarn. Men det vill ju säga att det nu får nya möjligheter i en fysisk värld, där ett föräldrapar faktiskt gärna skulle vara skyddsandar till dess att väsendet kan klara sig själv. När jag talar om att vi ska utvecklas fram till självdisciplin, till personlig frigörelse, så får man inte missuppfatta begreppet frigörelse. För det är ju några som menar frigörelse, det är bara att göra sig fri av allt och alla och bara vara sig själv. Men om du bara skulle vara dig själv, eller jag bara skulle vara mig själv i universum, så var inte du eller jag heller. För att du och jag är till och upplever livet, det är baserat på växelverkan. Och det är faktiskt en växelverkan med hela universum, det levande universum som är gudom, den gudomen som inte är någon man och som inte heller är någon kvinna, men som i världsalltet är själva jämvikten eller balansen mellan den maskulina och den feminina formen. Och människan i Guds avbild, som vi är på väg att bli, ja, det är som vi ser det här faktiskt ett väsen som genom utvecklingen har kommit fram till och få balansen eller jämvikten inom sitt medvetande, och så småningom efter den utvecklingen också inom sin kropp, mellan den feminina och den maskulina principen. Det var det Kristus talade om, men som inte finns i Nya Testamentet, därför att kyrkofäderna inte kunde fatta det. Det var de allt för maskulina till att kunna fatta. Men han sa där, det finns i Thomas evangeliet som man har hittat senare, det finns i Egypta evangeliet som är mycket gammalt, och det finns i flera andra så kallade apokryfiska evangelier. Den scenen där kvinnan Salom frågar Kristus: Herre, när kommer ditt rike? Och då svarar han: när det inte mer finns man eller kvinna, men båda tillsammans. Och när i inte mer skulle föds av kvinnor, och när i kan säga berg flytte. Man kan inte förebråda kyrkofäderna att inte kunna fatta det. För det hör in under det som Kristus annars bara talade om på det sättet, där han sa: jag har mycket mer att tala om för er, men ni kan inte bära det nu. Och så sa han sedan: men talsmannen, sanningens ande, som fadern ska skicka er och som ska taga av mitt och giva er, ska tala om det kommande tid. Och att det inte var någon profet som ska dyrkas som en person och tillbedjas och så,
Ja, det sa han med orden där som någon tror att han, eller säger han är i öknen och går inte dit, eller han är i kammaren och tror det inte. När sanningens ande, det är en andlig vetenskap som berättar sanningen inte bara om fysiska naturlagar men också om de andliga och kosmiska lagar som finns bakom hela universum och bakom din och min tillvaro också. Och jag står inte här och säger att det är bara Martinus kosmologi. Det är en ny världsimpuls som faktiskt kommer till jorden nu. En del av världsorderlösningen där utvecklingen av alla religioner har varit något sådant. Och konsten i deras tjänster, de psykiska förmågor som från de lågpsykiska ska utvecklas till högpsykiska förmågor. Och det vill säga att få ett dagsmedveten förhållande till den andliga verkligheten. Men det är baserat på utvecklingen av den motsatta polen. Och i den jordiska mänskligheten som dominerar jorden nu, där är det faktiskt något som för sig går så småningom. Att när vi utvecklar den sidan av vårt medvetande, kärleken till nästan, och faktiskt förbinder den med utvecklingen av det konstnärliga. Här måste jag understryka att konst i den här betydelsen inte bara betyder det vad vi kallar de sköna konster, alltså den bildande konst och musik och allt det vi kallar konst. Det var ju också så tidigare att vetenskap var en konst, att hantverk var en konst. Ja, man talar ju också idag om att om någon är verkligen duktig inom sitt fält och han är en konstnär på sitt område. Ja, men vi ska alla bli konstnärer. Och inte bara på olika detaljområden. Det ska vi också genom inkarnationen i förhållande till som vi längtar efter att utveckla talanger och förmågor för det. Men det som vi är på väg att bli, det är väsen som kan göra sitt liv i denna fysiska värld till ett konstverk. Till gang och glädje och inspiration för omgivningarna. Genom sitt sätt att vara, sitt sätt att tänka, sitt sätt att handla i livet i vardagen. Och det gäller kvinna, väl som man. Och det samhället vi är på väg att skulle skapa. Ja, det ska vara ett samhälle som skapas av mer och mer mänskliga kvinnor. Och mer mänskliga män i samarbete. Och när det gäller utvecklingen av den motsatta polen och det området som Martinus kallar det riktiga människorikets födelsevånder, så är det inte bara sådana födelsevånder som har med de olyckliga äktenskapens son att göra. Men det är överhuvudtaget det att det är experimentens område. Och det ser vi också att människor faktiskt idag experimenterar så att säga på alla möjliga områden och också på det sexuella området. Och där skulle jag gärna, för att be om den nästa bild, ville visa en teckning. Och då tror jag vi måste, för att kunna se den tydligt, måste släcka ljuset i loft i taget bara medan vi visar bilden här. Om någon vill göra det. Tack ska du ha. Schemat här har jag gjort på basis av analyser i fjärde bandet av livets bok som Martinus kallar från A till K, människa. Och det har med denna polförvandlingen att göra. Hela figuren som ni ser här vill jag jämföra med ett elektroncylinder, elektronrör, varigenom det föres elektroner som alla går härifrån och hit. Men likadant som man vet att inte två av dessa elektroner följer samma bana inom cylindern eller röret. Det finns lika många banor som det finns elektroner som passerar röret. Jag såg det i det här fallet ett område av öde faktiskt från de lyckliga äktenskapens zon och fram till
inte bara till psykiskt färdigutvecklade Kristusväsendet, men också till det fysiskt färdiga eller färdigt utvecklade Kristusväsendet. Det område vi ser här som är skraverat mörkt, ja, det symboliserar faktiskt svårigheter och lidanden som i det här fallet, på det här schemat, är baserat på sexuella urspåringar. Och likadant som människor kan urspåra på andra områden, så kan de också göra det på det sexuella området. Och det finns det ju också många exempel på idag. När jag talar om sexuella urspåringar, då är det kanske någon som strax tänker på begreppet homosexualitet. Och där det måste jag säga, sett i det kosmiska perspektivet, att det finns homosexuella urspåringar. Men att det finns också sådana tillstånd som man vill kalla homosexuella, Martinus skulle vilja föredra att kalla dem börjande doppelt på olika tillstånd, som absolut inte är urspårade. Likadant som när det gäller det man kallar det heterosexuella området. Och i kontrast till homosexuell, så betyder heterosexuell där det är väsen av de två motsatta kön som dras mot varandra. Där finns det ju så mycket som absolut inte är urspårat, men det finns urspårade heterosexuella områden också. Om vi nu tänker oss, här ser vi reinkarnationsprincipen skisserat genom dessa linjer här, att om man ska inte räkna så många, det är inte det som betyder något, men alltså bara att genom inkarnationerna, då utvecklar det levande väsen sig faktiskt från djurriket och fram till människotillstånd, där vi verkligen har de lyckliga äktenskapet så. Och vi ser det här som två halvcirklar som tillsammans bildar en hel cirkel och passar ihop. Passar ihop som ett verkligt lyckligt äktenskap, även om det här kanske är han som är den lidande och styrande och så. Ja, så har hon den inställningen att det måste vara så, att det är pappa som bestämmer och det ska vara så. Men det är ju något som hinner fram till ett tillstånd av mättnad genom en rad av inkarnationer. Om en kvinna till exempel genom ganska många inkarnationer har haft män som har tyranniserat henne, är det väl inte så märkvärdigt att hon blir mätt av det. Och man kan ju säga att detsamma om tröttheten inom äktenskapen har gjort henne till en tyrann. Och att hon kanske tyranniserar mannen i en period, och då blir han väl också trött på något sådant. Och när det så gäller utvecklingen, då finns det, och det är det som de olika pilar visar på schemat, det finns flera möjligheter. Det finns möjlighet att gå från A till C-stadiet. När vi säger A, B, C, D, så betyder det inte att man går den vägen där. Från A till B och C, D, E, F, G. Nej, det finns många möjligheter. Lika många möjligheter som det finns människor som passerar det utvecklingsområdet. Och det kan det alltså vara några som baserar på denna mättnad och på utvecklingen av det intellektuella och också det etiska. Ja, så glider de faktiskt baserat på att hans feminina pol så småningom utvecklas och hennes maskulina pol så småningom utvecklas. Ja, så vill det säga att vi glider inom det området här. Och baserat på varannan och baserat på förälskelse i ungdomen kanske, eller lite senare, då gifter de sig. Men de passar ju inte ihop lika bra som vi ser det här. Baserat på utvecklingen av hans feminina och hennes maskulina pol. Och därför blir det svårigheter i deras samlevnad. Så där har vi alltså faktiskt de olyckliga äktenskapens zon. Och där kan det ju vara en del inkarnationer att några försöker klara det på det sättet att de flyktar från det ena äktenskapet eller förhållandet in i det andra. Men kanske i alla fall, men i många fall,
för att uppleva att det blir annorlunda, men inte just bättre. Och man kan fortsätta genom en rad av inkarnationer fram till det området här. Och det vill säga att människan där faktiskt mindre och mindre är ägnad för äktenskap. Men att man och kvinna mer och mer utvecklar sin motsatta pol. Men på samma gång där genom sina skapande förmågor inom många områden och sina intresseområden och intellektuella områden och så vidare. Alltså blir mer och mer mänskliga kvinnor och män. En del kanske fortsätter här inom det området. Och det betyder att de fortfarande har inte mätt av det heterosexuella. Och det vill säga att de alltså kanske har ganska lyckliga upplevelser och dras till väsen som har den motsatta polen utvecklat lika mycket som de själv. Kanske de inte gifter sig så tidigt så de faktiskt inte egentligen känner varandra så mycket, men att de möts lite senare i livet och finner fram till ett förhållande som är gemensamt, både baserat på det manliga och kvinnliga och baserat på det mänskliga också. Och det är något som kanske för vissa människor faktiskt går fram helt upp till det området här som är H-området. Och det vill säga heterosexuella människor av en mycket hög intellektuell och etisk standard. Faktiskt mycket, mycket fina människor. Och människor, men här så småningom också människor som kanske får ett eller två barn i ungdomen, men kanske inte ens det. Här har vi ett område där även om dessa väsen är heterosexuella och dras mot varandra, inte bara baserat på det sexuella men också baserat på det mänskliga, att de kanske efterhand inte mer får barn. För de har så mycket, mycket annat att koncentrera sig på och arbeta med och faktiskt mycket givande och skapande mänskliga kvinnor och män. Men väsen som kan skapa ett ganska positivt och vackert förhållande till varandra. Men när det gäller området här, då ser vi det så sexuellt svingande. Se, området här, det är också ett område som till exempel representeras av ganska många högt konstnärligt utvecklade kvinnor och män. Och det vill säga väsen där den motsatta polen också är ganska mycket utvecklad. Och alltså där visar sig inom det skapande området. Svårigheterna för många konstnärliga kvinnor och män idag, det är detta, inte alla men många, att de fortfarande mycket lätt blir förälskade. Men att deras förmåga att leva i ett förhållande har degenererat ganska mycket. Och det har vi ju. Vi kan ju bara ta en sådan stor representant faktiskt för det området här, som August Strindberg, som ju har skapat konst faktiskt också baserat på sitt dåliga förhållande till kvinnor. När det gäller området här så kan det vara sexuellt svingande också. Här har vi inom det området till exempel det man kallar bisexualitet, och det vill säga en gradvis mättnad av dragningen till det motsatta könet, så att man kanske i perioder dras till sitt eget kön. Men då är det ingen nya spår, då är det en naturlig mättnad som kanske för den vägen där. Det är det Martinus kallar i människan. Och det vill säga den människan som faktiskt genom en rad av inkarnationer har upplevts allt vad som kan upplevas inom förhållande till det motsatta könet, stort sett. Både inom äktenskap och i andra variationer har blivit mätt av det och inte mer känner någon sexuell dragning till det motsatta könet. Ett sådant väsen är inte just spårat om det är naturlig mättnad och om det på samma gång är så att dessa väsen, likadant som H-människan, är
väsen av en mycket hög intellektuell och etisk moralisk standard, som hellre vill lida själv än vara orsak till andras lidande. Till dessa väsen är på väg emot all kärlek, mot det tillståndet där de skulle kunna ha förmåga att älska utöver alla ting och sin nästa som sig själv. Inte bara ett väsen av motsatt kön, men sin nästa. Och det vill ju säga alla levande väsen. Men om det här är en naturlig mättning av dragningen till det motsatta könet, då är det helt naturligt att det i en period fram emot all kärleken kanske känner sig lite mer draget till sitt eget kön. Och då är det inte någon urspåring. Och då är det på samma gång väsen av en sådan intellektuell och moralisk standard att, som jag sa, de vill hellre lida själv än vara orsak till andras lidande. Och något sådant som svartsjuk och så, det känner de inte till. Och ett sådant förhållande vill verkligen vara mellan två människor som på ett sådant område, eller kanske en som är sexuellt svingande, en sådan människa där, ja, det kan vara lika lycklig och harmonisk och givande som vissa förhållanden mellan väsen av två motsatta kön. Och då är det ingen urspår. Men som jag sa, det är pilar som visar andra vägar. Och det har vi alltså det område som här är lättare skraverat, och det området som är tättare skraverat hit fram till det yttersta mörkret som vi ser vid väggen där. Det kan vara människor som går den vägen. Och det vill säga fortfarande inom det heterosexuella området. Men att ge mätt av äktenskapet, för det är inte någon särskilt hög moral. Och kanske förbindet till denna brist på moral också inom affärslivet. Kanske spåras det ut mer och mer till det område som är mer eller mindre direkt brottslingsområdet. Och de kommer kanske på samma gång in i en atmosfär där njutningen av sprut, av alkohol, njutningen i vissa fall kanske också av narkotika kommer att spela en roll. Och där kanske dragningen till det motsatta könet baserat på mättnad kanske visar sig på det sättet att brutaliteten tar överhand hos mannen. Och han så bara så småningom kan få sexuell njutning genom att plåga och pina kvinnor. Och när det gäller området här, ja, då gäller det ju också att prostitutionen, den finns inom det området här. Och där kan det ju vara kvinnor som kommer inom det området baserat på ett mättnad av äktenskapen, och det kan ju så vara ekonomiska orsaker också, och de kan komma längre och längre in i det området, kanske också där vad som ofta händer blir avhängig av alkohol och narkotika, och därigenom kommer längre och längre in i det området. Men kan inte hitta tillbaka till det här, men finna en mättnad av dragningen till det motsatta könet som de faktiskt så småningom blir så trötta på, och då kan de gå den vägen i senare inkarnationer. Och då vill jag säga det som Martinus skriver här, den födelsepodens för tidiga öppning, den kosmiska födelsepods för tidiga öppning. Och det vill säga utvecklingen av den motsatta polen på ett tidspunkt där väsendet inte så som här och här och här kan bära utvecklingen av den motsatta polen med sina mänskliga, etiska, moraliska och sina intellektuella förmågor. För det är de krafter som ska bära utvecklingen av den motsatta polen. Och då kan det föra till, som vi ser det här, den mycket feminina man och den mycket maskulina kvinna. Det kan också föra till att människor skiftar kön mellan inkarnationerna, och kanske av den orsak
kommer in i ganska obehagliga tillstånd, fulla lidande. Och också här inom det området, där har vi faktiskt homosexuella kvinnor och män som är urspårade. Urspårade på det sättet att de inte har utvecklat den motsatta polens intellektuella och människokärleks förmågor till att bära den motsatta polen. Och det vill säga att de där känner en dragning till det motsatta, till deras egen kön, men absolut är lika svartsjuka som man kan vara inom området här vad det gäller det heterosexuella. Och där det inom ett sådant område kan föra till mot och självmot och tragiska förhållanden, och därigenom också till avhängighet av narkotika och alkohol. Och det är faktiskt ofta det som förar människor helt ut i det yttersta mörkret. För om en människa dricker sig ihjäl, eller om en människa dödar sig själv genom en period nydning av stark narkotika, då skapar hon den möjligheten att hon inte bara bryter något ner i det där livet, men när hon bryter ner talangkärnor och förmågor för att bygga upp en naturlig kropp i en kommande inkarnation. Och föds kanske helt i tillstånd av andlig svaghet, andes slö och så vidare. Och det kommer hon ut av igen. Vi ser att pigen kommer in, men vi ser att den pekar ut därifrån. På längtan efter att få uppleva naturlig tillstånd. Det finns hos väsendet. Och den längtan, den gör hon för hjälp från det andliga också i den fysiska världen. Så genom några inkarnationer då lämnar hon det område där. Men om vi nu tar ett område som det här också, och det är relativt högt utvecklade, intellektuellt utvecklade väsen, där den motsatta polen har utvecklat sig ganska mycket. Och jag sa det konstnärliga, och det gäller också många forskare och helt allt det skapande område, representerar båda mänskliga kvinnor och män. Det kan alltså föra den vägen, och det kan föra den vägen, men det kan föra den vägen också. Det är psykopatiska tillstånd. Och det vill säga områden där människan inte har självdisciplin. Vi lever idag i en period där allt vad som heter militärdisciplin och mycket, mycket annat disciplin, det håller på att upplösas. Och många tycker det är förskräckligt. Ja, det kan vara ganska svårt till dess att det avlöses av det som det är meningen som ska avlösa det. Nämligen den enskilda människans självdisciplin. Och det vill säga makt över sitt eget medvetandes krafter. Och är det så att människan här inte arbetar på sin intellektuella och etiska utveckling, men faktiskt liksom bara, ja, tycker det hela det ska vara roligt och trevligt, och inte egentligen tycker att det är att arbeta, och ja, vi har den typen som ser ut att vara konstnär och lever i ett bohemmiljö, men så säger jag aldrig skapar något. Strindberg kände sådana typer, han har porträtterat dem också i flera av sina böcker. Och det vill säga sådana som väl har fantasi. Men det är fantasin som behärskar människan och inte människan som behärskar fantasin med skapande krafter. Och det blir mycket ofta till psykopatiska lögner. Som faktiskt har möjlighet i ögonblick att skapa något, berätta om en situation och berätta vad du själv har upplevt och så vidare. Ja, berätta något som när de har en åhörare och själv liksom kan spela en roll genom att göra det.
Ja, så kan de kanske ett ögonblick skapa något genialt, men de gör det som om det är något de verkligen har upplevt. Något som egentligen bara svinner bort igen. Och det är så mycket lögn bakom. Och försök på att få fördel med något. Och det vill säga att väsendet kommer in i psykopatiska tillstånd. Och det kan ju vara i många variationer. Det kan också vara sådana variationer som, om det är förbundet med en mycket, mycket stark viljekraft, kan föra fram till en sådan roll i livets skådespel som blir spelad av en som hette Adolf Hitler i en inkarnation. Och det är ju uttryck för en stor begåvning, men en urspårad begåvning. När han fick den rollen han fick, som han alltså hade talang för i en period, ja, då är det också därför han ödesmässigt spelade in i ett helt folks öde, ja, faktiskt en mycket stor del av den jordiska mänsklighetens öde. Vi vet också att när det gäller polförvandlingen, ja, så hade han väldigt förhållande till en kvinna, men han var ganska dåligt polig också. Och vi vet ju också till exempel hur han var annorlunda än folk i allmänhet här. Nämligen han var vegetarian och han hade väl idealer. Men det var ju spårat. Och det blev ju till önskan om makt och önskan om att dominera och så vidare. Och det kunde man ta många exempel fram, men det skulle ta allt för lång tid. Men det jag ska tala om här, det är att det kan, om inte människan där, genom sitt öde gör erfarenheter, så hon går den vägen eller kanske den vägen, ja, så kan hon få hytt ut i det där djävulspsyk. Och det vill ju säga ett tillstånd där människan är mycket, mycket intelligent och inte på något sätt har samvete när det gäller andra människors lidande och så vidare. Och kanske kan bli miljonär på att sälja narkotika. Men på samma gång också kanske är sexuellt urspårad. Och skapar lidande för många, många andra människor därigenom. Något sådant kan förbindas med sadism också. Men ett sådant väsen, det har kommit ut i ett sådant stort mörker. Att det är ju så något som du får skörda i kommande liv. Och det vill säga att även från ett sådant tillstånd går tiden tillbaka. Om den går dit eller den genom några inkarnation eller går den vägen, där olika möjligheter. Men det där gamla med att någon människa skulle kunna gå förlorat, det är enligt kosmologin en illusion. Varenda väsen är på väg härifrån och hit. Även om det finns många olika vägar. Och det finns sådana människor som inte kommer in i urspårade områden. Men det är ju bara det som är vi som möter här. Det finns ju många, många andra variationer, lidande och svårigheter. Genom inkarnationen där man får äta av frukten på kunskapens träd. För att lära känna skillnad mellan gott och ont. Och det är inte någon som kommer dit i tillstånd där genom mindre mörkre eller lidande eller svårigheter än några andra. Vi får alla uppleva lika mycket mörkre, men i olika variationer, för att komma fram till lika mycket ljus. Men när det gäller detta mörkret är det väsentligt att förstå också att det är inte straff, det är undervisning. Patinus kallar det obehagligt goda, därför att det är de erfarenheter, antingen det är inom ett sådant område eller det är svårigheter inom helt andra områden, så är det det som lär människan att bli människa. Och där är det att utvecklingen både från människan och här föra fram
alltså också från människan till istadiet, där hon har blivit trött på dragningen av det motsatta könet. Och kanske i en kort period dras till sitt eget kön. Men det är ju också bara en övergång. Det är det Martinus kallar den stora födelses förvård. Fram till J-människan. Det psykiskt färdigt utvecklade Kristusväsen. Som kommer fram till den stora födelsen. Och det vill ju säga att den motsatta polen har utvecklat sig så att på samma gång som den ordinära polen utvecklas mänskligt också, till att det verkligen skapas den inre harmoni och balans, att det har blivit väsentligt i Guds avbild efter Guds liknelse. Och det vill säga ett sådant väsen som vi har hört om, just ett tillstånd som Jesus från Nazaret representerade. Han var en man i kropp. Ja, men han var ingen man. Han var en riktig människa. Men eftersom den riktiga människoorganismen inte finns utvecklad här på jorden ännu, så är det så att också världsåterlösarna de inkarnerar, det gäller ju en Buddha också. Ja, de får en sådan kropp som är mest passande. Och då är det att de bäst kan spela deras roll i det där fall när de har en maskulin präglad kropp. Men det betyder inte att de var män. Men skillnaden mellan J, utvecklingsstadiet, och K-stadiet som vi ser där, är det att här står det psykiskt färdigutvecklade och här står det fysiskt färdigutvecklade, alltså både psykiskt och fysiskt färdigutvecklade. Och vad betyder det? Ja, det ligger ju en bit ut i framtiden för oss alla, men vi är på väg emot det. Någon gång ska vi få uppleva det, men först när vår självdisciplin, vår förmåga att behärska våra tankar och känslor och få dem till och vibrera på våglängd med själva gudomens skapare kraft och planer för hela mänsklighetens utveckling.